Hej på er! Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av talkshowen På tal om PVC. Här pratar vi om allt från kultur till fördomar med syftet att du ska få lära känna PVC lite mer på insidan. Spännande ämnen och framförallt spännande gäster. 3 stycken har vi här. Varmt välkomna. Tackar. Vi har Mattias, Maral och Adam. Eller hur? Bra, så ni har kommit rätt tänker jag. Adam, hur känns det här då? Det är skitkul att vara här. Det är kul att vara här. Absolut. Maral? Väldigt bra. Ja, Mattias? Spännande. Uteslutande positiva gäster. Så är det. Det känns ju jättebra. Om ni skulle berätta för våra tittare vad ni gör på dagarna med så här 1-2 ord. Adam? Revision och employer branding. Revision, employer branding. Maral? Rådgivning och en massa snack. Rådgivning och massa snack. Mattias? Kaffe och skatt. Okej. Skatt, rådgivning, revision. Bra. Och så massa sociala grejer. För att lära känna er lite bättre, dels för min skull men för alla våra tittare också, så tänkte jag så här, ni ska få hjälpa mig lite nu här. Här, lite rekvisita, ta en och skicka vidare. Som ni ser, ena tidslinjen där är ju hur länge ni har jobbat. Och den andra, jag vill att ni ska beskriva liksom lite känslan, hur ni har upplevt den här tiden. Det ligger pennor på bordet där. Och sen är det liksom bara att köra igång och med en vacker, eller behöver det inte vara, men med en graf beskriva tiden på PVC. Mattias, du var ändå färdig först. Kan jag börja med dig? Jag får se här nu hur tiden har sett ut här. Det är en ganska kort tid det här. Ja. Börja med en bra uppåtkurva liksom. Vad hände där? Man kom in i en härlig miljö. Kul att komma ut i arbetslivet. Men sen så kom vi in i högsäsongen. Individdeklarationer och sånt där. Det var lite kämpigt, men nu är vi på väg ur det. Så att... Är det en sol där eller? Precis, in i värmen tänkte jag. In i värmen. Ja, visst. Snyggt. Ja. Bra. Tack. Maral, får vi se på din graf. Det ser ut som en hjärtfrekvens. Ja. Då tolkar jag som en bra start i början. Är det samma upplevelse som Mattias? Ja, men jag skulle säga det. Men i och med att jag ändå har jobbat på en annan byrå tidigare så var inte liksom den här inlärningskurvan lika brant. Utan det var mer så här, att lära sig våra strukturer, rutiner och sådär. Men här fick jag mitt hjärta krossat. En ledsen gubbe. Ja, men jag tänker så här, man måste ändå vara ärlig kring det här. Att det är ju bra att det är både liksom bra och dåliga tider. För att annars så känner man ju inte att man utvecklas och vill komma vidare eller sådär. Så att är det bara liksom samma så tror jag inte att man upplever riktigt så här glädje, hopp, förtvivlan, stress. Och sen har det varit mycket så här, allt saker emellan här. Och sen så ska jag flytta och nu har jag mycket tankar, men bra tankar. Ja. Om framtiden här. Adam? Ja, jag känner väl att jag kanske lite för raka linjer här nu när jag tänker efter. Går emot exakt det jag sa. Du bara, Maral, jag vet inte, jag håller inte det med dig. finns nog liksom någon högsäsong här också som har varit lite tuffare och sådär. Det gör det absolut. Men det började uppåt? Ja, men jag började december 21 och sen kom det ju liksom en liten släng av pandemi och restriktioner där i någon månad eller 2 igen. Och då blev det lite kämpigt. På vilket sätt? Ja, men ny in, hemmajobb, bodde i en studentlägenhet, hade bara ett köksbord, grannar som festade till 5 på onsdagar. Men sen kom vändningen då, vad var det då? Nej, men pandemin tog slut och sen har det, tycker jag, taktat på stadigt uppåt sen dess. Ja, men vad härligt att se hörni, tack. Nu känner man ju er lite bättre och genom det era grafer så lär man ju känna PVC lite bättre också tycker jag. Precis som du sa Maral, livet händer och jobbet händer och sådär. Kolla här vet ni, en gammal hederlig flanellograftavla kanske det heter va? Som ni ser här uppe, vi ska gemensamt lite nu liksom ranka det som är mest PVCs kultur. Vi ser här samarbete, syftesdrivet, innovativt, inkluderande, personligt, enformigt, vassa armbågar. Adam, vad tycker du ska vara längst ner? Vassa armbågar va? Vassa armbågar. Eller enformigt kanske. Eller enformigt. Delar ni detta? Ja, vassa armbågar håller jag med om, men enformigt. Hallå, vissa saker är ju ganska enformigt. Okej. Det får stå för dig. Den ska inte vara där uppe i alla fall kanske. Nej. Den ska ändå ner lite då. Ja, absolut. Vilket är högst upp då av de här? Jag säger samarbete. Samarbete. Ja. Eller personligt. Nej, samarbete. Samarbete. Ja. Vi kan ju, det är, jag tänker så här, de kan ju få någon form av delad första plats också. Ja? Absolut. Och så ska vi enas om mitten här på något sätt. Och då har vi innovativt, syftesdrivet och inkluderande. Ja. Vad skulle ni vilja komma efter det här med samarbete och att det är personligt? Men det känns väl ganska bra sådär. Eller tycker vi att syftesdrivet ska vara sådär? Man kanske kan lägga den på sniskan där. Det är sant, den är alltid med. Där kreativa ja, ni är. verkligen. Så ni tänker så här någonting då? Har jag fattat det rätt då? Ja.
verkligen. Så då har vi samarbete, personligt, innovativt, inkluderande. Och det finns liksom en syftesdriven kultur över alla dem. Absolut. Då skickar vi den här på tryck helt enkelt och trycker upp ett par posters på den och börjar sprida den. Så det är stort tack för det, hörni. Vad vore en talkshow utan en liten tävling, va? Är ni med på det och tävla lite, eller? Ja. Och då skulle jag vilja höra från er märkligaste upplevelsen, uppdrag. Så är det jag som är en väldig domare i detta då. Mattias, ska vi börja med dig då? Har du något, vad tänker du? När jag började min PVC-resa så gjorde jag det genom ett praktik på 10 veckor. Och det visade sig att 5 av de här 10 veckorna gjorde jag i fel grupp i skatt. Så det var ju lite sådär. Men, beror det på dålig intern kommunikation eller beror det på... Du tänker på mig, va? Det var nog blandat, tror jag. Var det de 5 första eller 5 sist? Det var de 5 första. Det är så turligt. Jag tycker inte vara här längre, jag byter. Ja, men det var en diskussion sådär. Har ni någon praktikant Mattias någonstans? Och så, ja, han är i en annan grupp. Ja, den är stark. Tack för det. Ja, tack. Maral, vad kan du utmana detta nu då? Ja. För mig blir det väl mer alltså, en personlig tabbe. Alltså, ja, det var verkligen bara på mig. Så nu var det då en workshop med en väldigt fin, viktig kund till PVC. Där jag liksom står längst fram och sen så i ett stort rum och håller en presentation och förklarar vad vi ska göra som nästa steg. Och då ska man titta på risker ur ett hållbarhetsperspektiv. Och sen så när jag liksom står där, och sen så graderar man riskerna utifrån sanning och konsekvens. Och så ser jag hur ena kunden bara börjar askarva. Och jag började skratta. Och det tog säkert 5-10 minuter innan jag kunde fortsätta prata. Men vad valde de då? Valde de sanning eller konsekvens? Tyvärr så blev det så att de valde sannolikhet och konsekvens. Men det är en intressant tanke. Jag undrar vad som hade hänt om det hade blivit tvärtom. Jag gillar ju också den. Det är en stark utmanare här, måste jag säga. För det säger också kanske lite om kulturen. Att det är okej att göra fel. Och lite sådär låter det ju... Ja, verkligen. Adam, hur känns det här nu sist ut liksom i dagens tävling då? Märkligaste uppdrag, något du har varit med om eller sådär? Ja, jag har nog ingen händelse eller så specifikt som är, men jag har ett häftigt uppdrag där vi bland annat kontrollinventerar kärnkraftverk. Det tycker jag... Inte liksom hur många det finns utan det faktiska. Ja, coolt. Jag måste säga att vi har en vinnare. Vi får ge Adam en stor applåd, tycker jag. Fast jag blir lite så här, jag vill veta mer. Kontra, hur gör man det? Ja, det kanske är hemligt. Men det här blir en perfekt brygga över till nästa del. För vi vet att det finns många fördomar, tankar där ute. Vad vi gör på PVC, hur det fungerar och vilka roller vi har, kunder och så vidare. Därav så ska jag bjuda in er till fördomstombolan. Här tror jag ska komma en applåd alltså. Okej. Sorry. Här idag finns lite fördomar vi har fångat upp om PVC som ni ska hjälpa mig att bemöta helt enkelt. Så Adam, kan du hjälpa mig att öppna den här lådan här nu då? Sådär. All right. Okej. Konsult är bara ett annat namn för revisor. Egentligen arbetar alla på PVC med revision. Nej, det kan jag väl inte säga att det är sant riktigt. Vad säger du, Adam, som är revisor? I wish. Varför tror ni det är den bilden man har då? Att vi bara håller på med revision? Jag tänker också att det är mycket historia som gör att man fortfarande är lite, men det där, ni håller ju på med revision. Men jag menar, det är ju snarare tvärtom. Att, det är så mycket mer nu. Vi jobbar snarare med rådgivning. Alltså alla konsulter är snarare rådgivare. Och sen har man olika specialiteter och specialisering. Ja, absolut. Bra, vi kör en sista hörni från fördomstombolan. Jag har en här. På PVC arbetar bara högpresterande robotar som är enklast att skilja på färgen genom färgen på strumporna. Ja, inga strumpor. Nej, men bilden är alltså att vi är högpresterande robotar. Nej, men det kan jag väl inte hålla med om. Sen är vi absolut högpresterande, men jag tycker ändå att vi visar på att det finns mycket skratt och skämt. Och det måste jag ändå säga var en av grejerna som jag blev förvånad över när jag kom till PVC. Liksom hur högt i tak det faktiskt var. Jag håller med. Och inga robotar på skatt heller? Bara. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Sen har vi ju robotar. Ja, det har vi också. Just det. Hörrni, jättestort tack för ni hjälpte till att definiera kulturen och presentera er själva PVC och förstå insidan lite mer. Vi säger stort tack till dig som har tittat och på återseende nästa avsnitt av På tal om PVC.